Välkomna till Spår! Yay! Detta är min första Let's Play. Jag hoppas det blir bra. Det var dålig. Du får lite blablabla. Jag försökte ladda upp en video innan med Bridge Project. Man hör lite min röst för att till exempel hör på detta. Hej och välkomna. Man kan inte riktigt höra mig bra. Jag ska typ sänka den lite. Så ja. Jag har spelat detta ganska mycket innan. Ja. Yeah. Jorden nummer 2. The End, för att det såg ut som det från Minecraft, vet. Ja! Yeah. Lite snuvig mamma bryr sig. Ska vi försöka hitta något som ser ut som jorden? Jag tycker radera dig. Sen ta över dig! Ska börja här. Jag blir en växtätare. Jag fattar ingenting av det där. Jag kan prova normal. Attast. Så bra namn. Detta ska heta Planet Moos. Jag vet att stavas med 2. Jag gillar inte cutscenes. Försvinn. Ja, ja. Här när man börjar så är det jävligt svårt att hålla på så jag heller. Kaj! Du ät min potta, min växt. Du håller också på med YouTube och sånt. Jag kommer sätta hans kanal i description. Där nere, någonstans. Han gör till exempel amnesia-videos och sånt där. Jag fick en stor fet jävla data i födelsedagspresent. Cooler Master. Ungefär som min storbror som han vet. Oh!
kan det mesta av detta. Mosar har inte så där. Jag börjar med att ta bort allting. Börja från en liten jävla mask till en mosa. De är ganska tjocka, tror jag. Kan inte mycket om älgar. Nej, jag får vara så där inte. Ja, lite, vad heter det? Pricky. Så vi klarar oss själva. Böga. Han får inte se smart ut. Och vi behöver många sådana. De är jättesnabba. Eller hur? Eller? Är de... Är mosar snabba? Ja. Ja, det blir så. Mosar.